Ja, just Hansen, det för 8-0, lugga till 8 först mot Färner och så för så gärna missa allt sist löte. Hur känns det? Nej, det är gysligt. Det var förfärligt alltså. Det här var där akkurat här som vi attla var där. Det här var en goda stöv och ska bara halta 8-0 till District Lever och jag kan också inte ta få skott på målen, Malmar missar han och skorar bara returen och ja, så skorar de 2-1. Och så känns sekunder så där. Ja, det kan ju värre. Till högsta större då, jag ska få igång det galle. Ja, få igång det galle. Det är personliga filer och vi ska koncentrera. Vi satsar allt 8-8. Vi kommer faktiskt inte bruka det där. Vi tar det ju bara satsa på tror jag och så missar vi allt så där. Det är satsning. Vi rönar få det nästa mål eller 2-1. Det får Torsten för det så. Det där. Kan helt annars så distan var han jämnare eller helt var helt distan helt jämnare och vi kommer vara väl nökter vi alla motnar runt det käntan. Det är helt. Vi har kämpat och väl spelat alltså hålla bollen ner och röna spela. Så och pressa upp. Så tar det går så får spel. Ja. Så vi kommer väl nökter alltid. Hör oss allt. Nu hade 2 steg att förra distar. Är det nökt vid det? Nej, slett inte. Och det är inte grund till att det var 2 steg men alltså vi kunde akkurat samma tjej eller något alltså. Men det var 2 så nej, vi bestämde inte nökter, slett inte. Och det är nog rika så början med flera här. Men vi bara komma efter, det är inte annat. Vad ska det vara bra detta? Är det några vi själva kommer bra det. Vi skulle bara spela på akkurat samma sätt som vi spelade det så får vi flera steg. Han kör sig. Tack för det.